Och Daniel, en bra poängform från dig. Du har gjort 5 poäng på de senaste 2 matcherna. Vad ligger bakom det? Nej, jag vet inte. Lite tur, tillfälligheter. Var du på rätt plats, rätt tillfälle. Vad säger du om din egen form spelmässigt? Men känns bra. Jag och Eddie har hittat en bra nivå, tycker jag. Över några matcher här nu, så att det känns bra. Känns också som att laget verkar kugga i bättre än vad man gjort tidigare. Ja, det håller jag med om. Vi har sista 7-8 matcherna kanske spelat som vi ska spela. Har inte gett upp så mycket mållägen och producerat också. Så att det känns jättebra. Vad skulle du säga är nyckeln till att ni spelar bra? Är det att hålla en tät defensiv? Ja, det tycker jag. Så har det varit tidigare år också. Vi har hållit en bra defensiv och offensiven har som kommit på grund av det. Möte med Linköpingen. Ni mötte dem alldeles nyss. Vad minns du om det mötet? Jag vet inte riktigt. Tycker vi spelade en bra match. Då de har väl haft lite ändringar i ledarstaben nu och kommer säkert att komma med ny energi och sådär. Så att det gäller att vi är med från start och spelar våra spel. Hur är det att spela när det är så här matchtätt som det är och kommer vara en period framöver? Det är bara kul. Roligt med matchen.